Hej, jag heter Lars-Erik Larsson och bor i Valsjö. Jag har samlat på mig foto och fakta om byns historia och tänkte berätta om män och företag som betytt mycket för utvecklingen av Valsjö. Ett företag som hade betydelse var Olof Björks AB. Olof Björk föddes 26 november 1870. Han började som kördräng i spannmålsaffär vid torget, som ägdes av en som hette Per Nilsson. Detta var redan år 1891. År 1900 köpte Olof Björk själv affären och lantbruket. Han köpte även mark närmare järnvägen. Möllan uppe vid torget brann ner år 1904. 1907 köpte han en mölla från Hörby som han reste på sin tomt ner vid järnvägen. Efter några år hade han byggt sädesmagasin, stall, bostad för sin chaufför och möllaren och en butik. Han byggde också en villa för sin egen familj. År 1912 utökades verksamheten genom att uppföra en timmergård i anslutning till järnvägen. På 50-talet byggde han ett nytt trävarulager. År 1960 avled Olof Björk. Han blev 90 år gammal. Då ägde företaget 5 filialer i angränsande byar. Björks AB var ett blomstrande centrum för handel och en mötesplats för många lokala lantbrukare och handlare. Olof Björk var gift med Agda Björk som avled 1976. Hans son övertog företaget på 50-talet. 1989 lades företaget ned i Valsjö, men fortsatte i Bjärsjö lagård några år. Sen har vi Valsjö toffelfabrik som byggdes åren 1906-1907 av Lars Persson. Omkring år 1910 tillkom en byggnad som innehöll ett garveri. År 1916 fanns det 15 anställda på fabriken. Den 17 september 1917 brann fabriken ned till grunden. Den byggdes aldrig upp. Istället byggde Lars Persson en fabrik i Tommestorp i norra Skåne. Tillverkningen flyttas därför upp till Tommestorp. Här tillverkades Valsjötofflan i många år, tills den flyttade till Blekinge, där det fortfarande finns 2017. År 1925 fanns det 64 registrerade företag på Storgatan och torget. Thank you.
situation where he can attain such fame that folks acclaimed of every mention of his name. Now the circus played out.